Då ska jag sätta ut rätt tecken i rutan här mellan talen. Här kan vi egentligen tänka samma sak. Jag har minus 2 upphöjt till minus 2. Den här då minus 2 det är det detsamma som att skriva så här. 1 delat med minus 2 upphöjt till 2. Och minus 2 upphöjt till 2, ja men det blir ju ett positivt tal. Så 1 delat med det här positiva talet som är 4. Vi kan skriva det också. Vi har en fjärdedel. Det här är ju större än 0. Om vi har det här så får vi 1 delat med och sen minus 3 upphöjt till 3. Ett negativt tal upphöjt till en udda exponent är fortfarande negativ. negativt. och 3 upphöjt till 3 är 27 så det här blir alltså... 1 delat med minus 27 och det här kan vi skriva som minus 1 genom 27. Så det här är ett negativt tal. Så det där är ett negativt tal. Det där är ett positivt tal. Och då blir gapet sådär. Pekar åt vänster här med sitt gap.